och 12 RR My Press. Vi har då 9 stycken ekipage samlade bakom bilen. De har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V4 in i ledningen. Invändigt nummer 1, Belize Brodda, som provar att hålla ledningen. Här kommer 4 in front. 4 in front tar över ledningen längre utifrån. 8 Devotion. 8 Devotion upp utvändigt ledande. 4 in front när vi har dem mitt i den första kurvan. Då är nummer 8 Devotion på väg att ta över. Snabbt fram utvändigt då. 12 Olympus Avalon. 8 Devotion leder med 2 Olympus Avalon på utsidan när vi går ur den första svängen. På väg upp för passering 500 meter, då tar 2 Olympus Avalon över halvvarvet på 12,6. Snabbt framåt först i andra spår då favoriten 10 Els Bobby. Det var 2 varv kvar till mål. Då är nummer 10 Els Bobby utvändigt 2 Olympus Avalon för att försöka ta över. Där bakom följer 8 Devotion, ledarskifte igen. Nu är det 10 Els Bobby som leder, följd av 2 Olympus Avalon. 8 Devotion, kort lucka till fjärde hästen som är 4 in front. Som femma på innen följer 1 Belize Brodda. Sedan som sjätte häst i kön nummer 11 Photo Hudson. Via spåren avancerar nu nummer 3 Swing Kronos. Samtidigt som varvet går på 16,2. Med 10 Els Bobby ledningen fram på utsidan om ledaren då 3 Swing Kronos. Där bakom följer i rygg på ledaren 2 Olympus Avalon. Sedan tredje invändigt för nummer 8 Devotion. 2 utvändigt där nu 11 Photo Hudson. Längre ner har vi tredje utvändigt för 5 Ratatouille Sand. Som fjärdes till andra spår nummer 7 Chim's Legacy. Strax upp för passeringen 1500 meter med Vejo Heiskanen och 10 Els Bobby ledningen kommer vi till den passeringen på kilometertiden 16,7. På utsidan finns 3 Swing Kronos i rygg på ledaren 2 Olympus Avalon, andra utvändigt 11 Photo Hudson, tredje invändigt 8 Devotion, tredje utvändigt 5 Ratatouille Sand och attackerar nummer 7 Chim's Legacy via tredje spår. Ute där framför oss som etta i tredje spår nu nummer 5 Ratatouille Sand. Tittar vi längre ner på innerspår så har vi sist på innen nummer 1 Belize Brodda. Ledande 10 Els Bobby ut på den sista bortre långsidan med 3 Swing Kronos på utsidan. Där bakom följer på innerspår 2 Olympus Avalon via tredje spår avancerar 5 Ratatouille Sand. 2000 meter kilometertid 16,9. Som 2 i tredje spår 7 Chim's Legacy. 3 Swing Kronos pressar på 10 Els Bobby när vi har dem drygt 400 meter ifrån mål. Då är nummer 3 Swing Kronos på väg att ta över från 10 Els Bobby. Nummer 3 Swing Kronos i ledningen när vi strax har upploppet kvar i vida spår avancerar nu 7 Chim's Legacy. Vi kommer in för upplopp med 3 Swing Kronos i ledningen. Det är 4 hästar i bredda vid upploppets början. Luckan har kommit för 11 Photo Hudson också som kommer fram först i andra spår och kopplar grepp. Grepp för 11 Photo Hudson utmanad av 7 Chim's Legacy. Photo Hudson, Chim's Legacy kommer närmare. Grepp för Photo Hudson. Göran Kristiansson tränar och han äger ihop med Rolf Ramnegård, Peter Ingves. Satt i sulkin när Sören Englunds stora idé inom V4-spelet Photo Hudson vinner ett lopp över 2640 meter. Och Ingves han skiner i kapp med solen som brukar visa sig i övre Göteborg ibland. Och Göran Kristiansson, även han på väg upp i vinnarcirkeln. Gratulerar. Tackar. Du valde att sitta kvar när attackerna kom. Ja, det kändes inte som någon vinnare i det läget, så jag tyckte var skadigt ut i spåren, men vi körde utan halvstängt idag, han var lite trögare. Men sen då var han bra när jag fick fritt spår på upploppet. Var det då han kändes som en vinnare? Då började han kännas lite grann, ja. Varför har ni bytt med huvudlag och sånt där?
Det vet jag inte. Vi bara sa att vi kör med öppet idag. Vi visste inte vad vi gjorde själv heller. Urberg kom utvändigt. Var du orolig att han skulle gå förbi? Ja, lite orolig är man ju så där att han blev lite loj, men i alla fall att han svarar ju ärligt hästen. Gillar du den här? Mycket. Grattis. Tack. Och Göran och Rolf står det bak också. Gratulerar. Nej, men, ja, tack så mycket. Hur är det att popstall med Mr. Ramnegård? Ja, det är helt underbart. Varför då? Jo, vi är två gamla gubbar som håller på med detta och vi älskar ju trav. Du förstår väl. Ja. Vem som tränar har ingen betydelse. För det gör vi ju inte. Och lite grann tränar vi så. När kände du att yes, han vinner idag? Ja, jag har känt hela veckan så där lite halvt om halvt. Och så när jag såg han i värmningen då kände jag det ännu mer, om man säger så. Stort grattis då. Tack så mycket. Vi säger grattis till Rolf Ramnegård, Göran Christiansson, Peter Ingves och framförallt Foto Hudson som vinner lopp 2.